välkomna till Vakna med 6H. Idag ska vi prata om tobak. Nu ska vi visa en kort film av en skola som driver antirök- och snuskampanj. Och vinnaren för antirök- och snuskampanjen är Henrik Andersson. Exempel arsenik eller musdöd. Hej, vi står för Rika. Jag ska ställa några frågor till allmänheten. Jag ska berätta om boken och filmen Det brinner. Det här var allt från oss i Vakna med 6H. Tack för oss.